På något sätt finns här någon form av hat till bilister. Och det är ju också många av dem som tyvärr lämnar denna staden också. Och jag tycker det är synd. För jag tycker man ska hitta den här balansen där vi alla kan må bra och ha det fint. Att bara tar man bara bort möjligheter för bilen, då funkar ju inte näringslivet. Alltså, det ena behöver det andra. Och där finns ju faktiskt också de som jobbar i centrum. De kan ju också behöva bilen och ta sig ut till olika verksamheter. Däremot så kan du ju räkna på hur mycket mark i central mark som den här förbarmliga bussen tar. Det står tomma filer mitt i centrum för den här bussen som inte gör någon som helst nytta. Den är i princip aldrig fullastad. Och den behöver inte vara det, för då kan man köra en annan buss en minut oftare så har man täckt det också. Det tar så mycket mark. Det är bara gjort för att man inte vill ha bilister. Man tycker inte om bilister i den här staden. Man vill inte ha dem överhuvudtaget. Och det ska vara jättedyrt att parkera i centrum också för att riktigt avskräcka folk. Sen ska vi ha in de här stora som jag då brukar kalla helvetesbussarna. De här långa sakerna. De ska vi kunna köra mitt i hela det här som då skulle vara bilfritt. Alltså här finns ju ingen harmoni och ingen rim och reson alls. Jag kan rekommendera, jag var ganska nyligen för en månad sedan i Tyskland och körde runt och var i olika städer och gick väldigt, spenderade mycket tid på gågator och restauranger. Och där är en blomstrande affärer överallt. Och jättemycket folk som går och flanerar. Men man kan sätta bilen i närheten överallt och framförallt till väldigt rimliga pengar. Den dyraste avgiften jag hade var ett dygn. Helt centralt i norr. Det kostade 8 euro för ett helt dygn. Annars är det 5 spänn i timmen ungefär. Mitt in i centrum. Och då går man i dessa fina ytor och sånt. Och det är så här vi måste balansera detta. Tack.